Hej, jag heter Rusty. Jag heter Lina. Välkommen till vår kanal. Vi är två ungdomar på 25 år från Stockholm. Och här kan ni hitta massa rackartyg som vi pysslar med. Massa tävlingar där jag spelar linjer och olika saker. Och massa annat skoj. Så subscribe om ni tycker att vi verkar intressanta. Och så syns vi på andra sidan. Hej då!